På Riksbyggen jobbar vi hårt med vårt ledarskap. För vi vet att allt ifrån en bra arbetsmiljö med engagerade medarbetare till vår lönsamhet som företag börjar med just ledarskapet. Men vad krävs av en bra chef egentligen? A och O i ledarskapet är kommunikation. Man behöver vara lyhörd, positiv, engagerad och även ta ansvar för sitt arbete. Målmedveten. Vi ska känna oss som en del av ett sammanhang, det vill säga att alla jobbar på ett Riksbyggen. Självkännedom är en viktig egenskap. Att jag inte tror att jag kan och vet allting bäst själv. Någon som inte bara pratar och menar på att det ska vara på ett visst sätt, utan man agerar även därefter. Och se till så att alla i gruppen är med. Ledarskapet är något som Riksbyggen satsar på. Både genom att utveckla våra befintliga chefer och genom att satsa på medarbetare som kan växa in i en framtida roll som chef. Jag tycker att det finns hur mycket utrymme som helst på Riksbyggen att utvecklas för den som vill. Hur ser ni på att möta framtidens utmaningar då? Vad kommer krävas av morgondagens chefer? Jag tror vi kommer behöva vara mer öppna. Jag tror vi kommer behöva öka tilliten. Och jag tror även att vi kommer behöva minska på detaljstyrningen. Framtidens medarbetare kommer att ställa högre krav på den senaste tekniken. Var tydliga och vara närvarande och stötta. Vad skulle du säga är det bästa med att vara chef på Riksbyggen? Branschen. Riksbyggen är en kooperation. Vi tillåts att jobba långsiktigt på riktigt. Jag måste nog säga mitt grymma team. Det är att utveckla sig själv och sina medarbetare. Vad är roligt? Allt är roligt. Välkommen till Riksbyggen. Välkommen till en bättre verklighet.